Ja, flaggan ska ligga alldeles upp här, så att den borde ligga här typ. Välkomna till Little Green Man Airsoft med serien Sunday Game Battle Report. Dagens spel arrangeras av Spunk på VSAFs hemmamark i Bergsjön i Göteborg. Jag som pratar heter Mattias, men mitt airsoftnick är WAG. Det här spelet är lite speciellt eftersom vi fick tillfälle att spela i snö. Det är tyvärr inte så vanligt längre att snön lägger sig i Göteborg. Så vi brukar bara få något enstaka tillfälle per år att dra på oss vinterkam och åla runt i snödrivorna. Jag älskar snön och tycker att vintermiljön är riktigt häftig att spela i, så jag försöker ta varje tillfälle när det ges. Även den här gången spelar jag i mitt svenska kalla krigskit. Det har varit mitt go-to den senaste tiden på grund av känslan när man spelar i det. I dagens väder så har jag dragit på den gamla snödräkten modell M62 över den gröna M59-uniformen. Jag har två nya inslag som jag testade i den här videon. Dels så har jag lånat ut en kamera till en motståndare för att få perspektiv från båda sidor av striden. Stefan, nom de guerre tvål, agerar kameraman hos försvararna medan mitt lag anfaller. Den andra nyheten är att jag anskaffat förmågan att spela in radiosambandet. Sambandet är en viktig del av striderna som saknas tidigare i mina videos, så det är kul att kunna tacka även den biten. Spelet för dagen är ett vanligt söndagsspel med 10 mot 10 spelare och scenariot anfall-försvar. Anfall-försvar är det vanligaste scenariot vi spelar i VSAF, helt enkelt för att det fungerar så bra och har en väldigt hög lägstanivå i spelkvalitet. Kortfattat så ska anfallarna ta en flagga medan försvararna ska fördröja dem. Om en anfallare blir träffad så backar denna bak ut ur striden och spånar sedan dem omedelbart hur många gånger som helst. Försvararna får respawna var de vill, men får bara göra det en gång, sedan är de ute permanent. Det här milda straffet för att bli träffad som anfallare gör att man kan ta risker och vara väldigt offensiv, medan försvararna istället tvingas vara mer strategiska med hur de använder sina resurser. Asymmetrin gör att spelen blir väldigt spännande och dynamiska. Dessutom att anfallet alltid vinner till slut, om inte annat genom nednötning, gör att spelen aldrig fastnar i ett dödläge. Kort sagt så är det ett mycket bra scenario. Mitt lag börjar som anfallare idag. Strategin vi väljer är att dela upp oss i två grupper, en som går rakt på flaggan genom riset framför den, och en som flankerar runt på vänstern för att komma upp på sidan av åsen och därifrån få ett bättre läge för att anfalla fortsatt. Låt oss se hur det gick. Vi drar igång spelet. Tack. Nu är jag redo. Är du redo? Då kör vi. Ska vi gå ner dit då? Precis. Vi går egentligen allihopa på en linje så här och det hållet liksom. Men ni är... ska ni gå på stigen? Ska vi gå ner där? Gå längs med kanten där liksom. Okay. Bort så. På undersidan då? Ja, välj själva om det är under eller över, men det är liksom... Målet är, följer ni kanten kommer ni komma till målet. Vi följer planen och marscherar upp mot målet i två grupper. Nybörjargruppen på väg rakt på och den erfarenare gruppen på väg runt. Samtidigt ligger motståndarna och spanar. Ja, precis. Där. Jag ser dem borta på helikopterplattan. Det ser ut som att de kommer gåendes på vägen, helikopterplattan, en hel grupp. Anfallarnas grupp med nybörjare kastar sig entusiastiskt rakt in i motståndarnas linje och tar strid, men möter hårt motstånd. Kontakt! En finger är nere, det är kanske 20 meter. Två nere. Tre nere från syd. Ja, slut jobba.
Yes. Okej. Okay. Håll koll neråt bakåt det lite nu också. För det kan vara så att de går runt åt det hållet. Neråt bakåt. Ja, flaggan ska ligga alldeles upp här. Så att de borde ligga här typ. Ja, om vi rundar kullen upp så. De andra går ju där. Kör ni så, så kommer vi upp så här. Ja, flaggan är ju typ här uppe någonstans. Min grupp fortsätter runt och vrider upp mot åsen. Kontakt, kontakt! Han verkar vara åt höger någonstans, men jag ser han inte än. Höger sida. Taget, jag har både där och där tror jag. Min grupp är i kontakt ute i träsket. Vi trycker upp mot åskanten. Samma här, vi har kontakt. Vagg, jag och Mira, vi ska flanka lite mer för att gå lite runt. Elvin till Vagg. Lyssna. Jag och Mira, vi ska backa lite till och gå lite mer till vänster. Taget, du går med till vänster. Åsen var lite för väl försvarad, så vi backar bak istället och fortsätter runt. Kommer vi väl upp på åskanten så tappar försvararna sitt terrängövertag och striden blir lättare för oss. Och där dör min huvudkamera. Jag vet inte varför, troligen ett dåligt batteri. Så det här var tråkigt, men det gick att klippa ihop resten av rullan hyfsat bra ändå. Så vi får hålla till godo.
nu är vi. Jag skickade en patrull på 2-3 motståndare bakåt mot oss. Jag tog en av dem. Motståndarna skickar en patrull bakåt för att möta oss. Jag ligger i bakhåll och slår snabbt ut en av dem. Under tiden fortsätter striderna kring flaggan. Ja. Fienderna är sänkta i träsket. De har inga förluster här nu. Akta nu, det är folk nära söderut. Choppa kommer nu, jag hörde inte riktigt vart han skulle ansluta. Träff! Tvål är utskjuten och ur spel. Snyggt. Snyggt. Ta det här. Det är på automat nu. Okay. Jag tror att magasinet är typ fullt. Spelet skulle mycket väl kunna vara slut här. Gruppen med nybörjare från anfallarsidan har redan tryckt förbi flaggan utan att inse det. Så istället så fortsätter striden. Nej, den är inte nere. Märkligt nog. Nej. Såg han att han gick förbi den eller flaggan? Samtidigt slår min grupp ut resten av motståndarpatrullen som kom åt vårt håll och vrider sedan upp mot flaggans riktning igen. Vi följer åskanten för att ansluta till vår andra grupp. Det minns två stycken i höjden med kul i träsket. Taget, jag kommer in bakom dem från deras håll. Ja, jag tror du fick mig. Jag tar den. Det var nog sådär. Det är ett case med mycket vinterkläder på sig. Erik Ek, jag ser dig. Jag är bara längs med åskanten. Du kommer att meta framåt.
Vi kan dubbelmacka någon där med oss. Radio runt där. Ja, jag frågade att du backade död, men du vet ungefär vad jag är då. Fortsätt på den här kanten. 50 meter så har du mig. Jag går ner för kanten och framåt. Vi har nu ryckt upp nära flaggan längs åskanten. Jag börjar inse att jag är för varmt klädd och glasögonen börjar in mig igen. Det brukar hjälpa tillfälligt åtminstone att röra på sig, så jag beslutar mig för att riskera att röra mig snabbt och öppet mycket offensivt rakt mot flaggan. Går det så går det. Köpa. Jag ser nära just nu, jag är för varm. Jag rör mig lite kanin och sen kommer jag att backa och börja ta mig kläder. Bakom stort träd. Han måste vara träffad där, va? Han är träffad. Han är också nere. Jag rör mig höger och fram. Det här gick löjligt bra. Jag räknat inte mindre än 5 kills innan sprunget till slut får mig. Strax därefter så tar Elvin flaggan och avslutar spelet. Tack till både med- och motståndare för ett gott spel. Det blev en härlig dag i det vita. Jag vill också ha riktat ett extra tack till Stefan som ställde upp som kameraman. Det uppskattas mycket. Även Borka ska ha kredit för sina fina foton. Tack så mycket. Om du som tittar är sugen på att spela Airsoft i Göteborg med oss så kolla på VSARs hemsida. Länk finns under videon. Ha det gött till nästa gång. Hej!